Shalom, Israelvänner. Jag heter Max Federman, representerar Keren Kayemet. Vi har en svår situation nu i Israel på grund av coronasmittan. Hjälp oss att hjälpa de fattiga, de äldre, de utsatta i Israel med matpaket. Vi behöver din hjälp. Tack. Hjälp de nödställda i Israel. Du kan swisha eller donera via bankgiro. Märk din gåva, mathjälp. Varmt tack för din gåva.